Kul upp och varmt att jag kommer till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen för att det är det mest helt enkelt. En liten uppdatering av dagen. Hör någon som prasslar eller sånt slår så är det... Jag sitter i fönstret här och det regnar något enormt här nu. Så att... ja. Det är som det är helt enkelt. Men det behövs regn faktiskt. En uppdatering av dagen vad som hänt. Ja. Jag har varit vanligt i morse. Käkade frukost. Käkat tre knäckar med mig. Vad jag sen gjort? Jag har varit ute och gått en liten promenad och gjort. Runt ankrammen och sånt. Det var väldigt fint väder just då. Kom hem, tog en skön dusch. Och sen har jag faktiskt tagit rätt långt under dagen. Jag har faktiskt spelat lite med mina vänner. Och sånt. Och tagit lite chill och pratat lite sånt. Så det var nice helt enkelt. Ja, har precis käkat korv till middag från en och en halv timme sedan så typ. Kolla lite på låta bli så bär har gjort. Så yes. Ni får också skriva vad ni har gjort under kommentarsfältet faktiskt. Men jag hoppas att ni gillar videon så syns vi i nästa video. Hejdå!